aforismen är ett sätt att skriva mindre för att kunna säga mer. Lita inte på det första intrycket. Lita på dig själv. Med tankar är det som med pengar. När det är brist på egna får vi låna andras. Jag känner livet, livet känner mig. Vi vet vad vi är värda. En bild kan ersätta 1000 ord. Ett ord kan skapa 1000-tals bilder. Varje ord är skapat av en tanke. Varje tanke av människan. Kan det då vara så att människan är som hennes ord? Ingenting varar i evighet. Inte ens evigheten. Vad är det för vits med att kunna tala 6 språk? Om man inte kan lyssna på något av dem. Man kan tro på allt, även på det som man inte tror på. Åldersdomshem är barnens hämnd för dagis. Det finns saker som det inte passar sig att ens tiga om. Låt oss skryta så att andra har någonting att klandra oss för. Det är som det är, för om det skulle vara annorlunda så hade det varit det. En människa med clownens själ har sällan några vänner. Hon har enbart publiken. Männen hälsar på varandra med en handryckning. Kvinnor omfamnar varandra vänskapligt. I det första fallet
gäller det att försäkra sig om att det inte finns något gömt vapen i handen. I det andra, om att det inte finns något vapen gömt bakom ryggen. Alltid kunna säga sanningen räcker det med att inte tro på sina lögner.